Som jag ser det har vi inget alternativ. Lukas skakar på huvudet. Tyvärr. Vad ska det betyda? Säger jag. Men Martin ser på mig med en blick som ber mig att hålla käften och jag rycker på axlarna. Var var du, Alex? Frågar han istället. Vi vet var vi var. Först samlades vi här och sedan tog vi Emanuel. Då var klockan runt 11:30 på kvällen. Jag försöker minnas. Det är svårt. Dagarna och nätterna flyter ihop. Det regnade, säger jag sen. Jag tror att jag bara var hemma. Satt och läste. Jag hade hört att du var i Göteborg. Jag nickar mot Lukas. Och er andra pratade jag inte med. Jag försökte prata med David. Minns att jag ringde honom men inte fick något svar. Träffade du någon? Var det någon som såg dig? Det är Justin som frågar. Mina föräldrar var hemma när jag stack ut i huset sen på kvällen. Jag tror att de sov. Och jag tror inte att de märkte när jag kom tillbaka. Men jag minns inte. Tror och minns inte. Julian ser på mig. Det är okej, Alex. Fortsätter han sen med en oväntat mjuk ton. Det är ingen fara. Men det blir svårare. Tänk om de hörde att du stack ut. Då hade de frågat mig om det. Jag skrattar till. Då hade de frågat mig om vad fan jag egentligen höll på med. Vi kan inte använda mobiltelefoner som alibi, säger Lukas. Det hade ju annars varit bra, men om de börjar misstänka just oss kan de nog få tillstånd att kolla samtalsloggar hos operatörerna. Så även om du inte har alibi för natten, säger Martin, så gör det din historia lite starkare. Men polisen lär väl ändå vara smart nog att inse att bara för att dina föräldrar kanske visste att du var hemma vid 11:30 så ger inte det dig ett alibi för hela natten. Lukas kliar sig i nacken. Min gissning är att de som polisen intresserar sig för ofta har för vana att smita ut på nätterna. Allt det här förutsätter att polisen har en kropp som de kan använda för tidsbestämning, säger jag. Vilket de inte kommer ha. Det allra bästa vore om vi kunde ha ett alibi som är tätt ändå, säger Lukas. Vi utgår från det. Du och jag ger varandra alibi, säger Lukas till mig. Och ni två ger varandra. Han ser på Martin och Rickard. Och ni två, Julian och Justin. Alla nickar. Och under hela den här tiden har inte Rickard flyttat sin hand från Martins. Han stryker sina fingertoppar mot Martins handflata. Undersöker varje vrå av hans hand. Flätar sina fingrar kring hans. Jag upplever det som ömt och obehagligt på samma gång. Det innebär alltså att inför polisen umgicks vi inte under kvällen, överhuvudtaget, säger Justin långsamt. Det är alltså en lögn. Justin, säger Julian. Det är ju vi som gjort det. Någon gång måste vi ljuga. Så, säger Lukas efteråt. Då är det bara en sak till. Han ser miserabel ut. Kropparna. Jag håller med Alex. De måste brännas.